Nu senast när vi var på McDonald's så beställde jag återigen i Happy Meal-appen och den här gången så var det inget problem med stället som jag var på. Men däremot så beställde jag Happy Meal och tog, istället för pommes frites så tog jag morötter och sen så som så här tillbehör extra så tog jag minimorötter. Och då står det väldigt tydligt i appen, morötter och minimorötter. Problemet är att när jag får de här, då är det ju två likadana påsar. Det är inte morötter och minimorötter, utan båda är ju minimorötter. Och när jag kontaktar McDonald's om det här, då påpekar de och säger att det är så här det ska vara. Ja, men vad är skillnaden mellan morötter och minimorötter då? Minimorötterna borde ju rimligtvis vara lite mindre, kanske till och med mini. Och morötterna borde ju faktiskt vara lite större, kanske till och med stora. Det här är ju väldigt vilseledande, men de tycker alltså att det ska stå så här, morötter och minimorötter. Men alltså jag kommer kräva kompensation för det här ändå, även om de påstår att det ska vara så här. För det kan ju inte stå morötter och minimorötter, två olika saker. Sen när man faktiskt får dem i påsarna, då är det två likadana saker. Det är inte schysst agerat av McDonald's.